Nu finns Micke, Svullo och Dubois på video. Ät det här jävligt korn nu. Fylld av udda böjelser och absurditeter. Jag jobbar så. Videon är för hög tomgång. Jo, jag vet. Jag jobbar så. Ta ett djupt andetag och rulla igång videon med Micke, Svullo och Dubois. Köp den! Nu så är det slut. Nu så är det slut.